Al-Qaida, Al-Shabaab, Boko Haram, Hamas, Hizb ut-Tahrir, Hizbollah, Islamiska Jihad, Islamiska staten, Jema, Islamia, Muslimska brödraskapet, talibanerna. Listan kan göras lång, betydligt längre än så. Herr talman, gemensamt är att de alla är våldsförespråkande och antidemokratiska islamistiska terroristorganisationer. Varje gång de använder våld som metod, varje gång självmordsbombare spränger oskyldiga i luften, varje gång de halalslaktar otrogna, hittar de stöd för detta i Koranen och i Muhammeds handlingar. Dessa organisationer är så många, deras verksamhet är så omfattande att det knappast går att påstå att det rör sig om en liten minoritet. Problemet är dock inte bara dessa organisationer, utan även länder som Iran, Saudiarabien, länder som Pakistan och Afghanistan. Islamistiska länder som trampar på de värden vi tar för givna. Inte heller i detta fall kan man påstå att det rör sig om någon liten minoritet. Ytterligare exempel är Turkiet som genomgår en snabb islamisering, eller Egypten där närmare 50% av befolkningen i valet 2012 valde att rösta på islamistiska muslimska brödraskapet. 25% valde i sin tur att rösta på de islamistiska salafisterna. En förkrossande majoritet av de röstande valde alltså att stödja antidemokratiska islamister. Kom inte att säga att det rör sig om en liten minoritet. Herr talman, för några dagar sedan attackerades ett kristet par av en lynchmobb på 1500 personer i Pakistan. Ivrigt påhejade av traktens mullor släpades de ut på gatan, misshandlades och kastades in i en tegelugn och eldades upp. Kvinnan var gravid i 5:e månaden. Vilket var då brottet? De anklagades för att ha skändat Koranen. 1500 personer, det är inte vad jag kallar en liten minoritet. Och finns det någon i denna sal som överhuvudtaget kan tänka sig tanken att några hundra, till exempel Simrishamnsbor, ivrigt påhejade av några präster skulle begå en liknande handling här i Sverige? Jag tror inte det. Kristna är världens mest förföljda grupp. Värst är det i den muslimska världen där kristna mördas, våldtas, förnedras och fördrivs från sina hem, från kristenhetens urhem. Kom inte säga att det handlar om en liten minoritet. Det handlar om en systematisk förföljelse av kristna över stora delar av den muslimska världen. Herr talman, när då Sverige tar emot tiotusentals, hundratusentals, ja det gäller även Europa för den delen, människor från denna del av världen skapar det problem, stora problem. Naturligtvis eftersom det inte finns någonstans att bo. Det finns inga arbeten att gå till, men också för att vård, skola och omsorg inte räcker till. Välfärden dräneras, välfärden raseras. Men också eftersom att många av de värderingar vi ser i den delen av världen nu också får fäste i Europa och i Sverige. Vilket skapar splittring, segregation, det skapar våld och det skapar oroligheter. Parallella samhällen växer fram där man skärmar sig från resten av samhället. Sverige som en gång var ett homogent och tryggt samhälle segregeras och det slits sönder. Sverige är på väg mot en systemkollaps. Skulden hos detta ligger hos övriga 7 partier. Hos de politiker, även i denna sal, som företräder dessa partier. Dessa många gånger infantila politiker och partier som lever i någon sorts vanföreställning där man på fullt allvar tror att lösningen på integrationsproblemen det heter mer massinvandring. Det heter mer islamisering. Och att hål i välfärden, det kan man laga. Ja, det kan man laga med pengar som växer på träd eller pengar som faller ner som manna från himlen. Herr talman, Sverige är på väg mot en systemkollaps och övriga partier har tyvärr inte förstånd nog att inse detta. Tack för ordet. Tack.